Carl Bilton, som jobbar med marknad och försäljning hos mig. Så vi två ska presentera idag vad vi håller på med. Lennart Olving heter jag och god eftermiddag allihopa. Vi är ett bolag som jobbar inom det som kallas för PropTech, alltså det som är fastighetsautomation. Och vi ska idag försöka förklara vad vi håller på med. Och det är väldigt spännande att vara här och det är väldigt spännande bransch vi är inne i. Den är bransch som är stadig, en enorm förändring. Och vi ska försöka visa varför vi tycker det är spännande att vara i den här branschen naturligtvis. Men också vad det är som håller på att hända då, rent finansiellt på det här med fastighetsautomation generellt då. Så vi börjar med Carl som ska då beskriva systemet lite grann hur det funkar. Och sen kommer jag tillbaka och beskriver lite grann hur företaget ser ut och vad vi håller på med. Carl. Ja, tack. En enkel väg till en smartare fastighet, det är det vi gör på Raybased. Och innan jag är färdig här på scenen idag så kommer jag i alla fall, så hoppas jag att det är tydligt vad en smartare fastighet är och hur man gör en fastighet smartare på det enklaste sättet. Så smarta fastigheter handlar idag egentligen mycket om att styra och övervaka utrustning och om att förstå hur inneklimatet och inomhusmiljön är. Så man styr belysningen, man styr värmen, man styr kylan, ventilationen och man håller koll på alla komponenterna i de systemen. Fläktar, radiatorer, lampor, ställdon, alltihopa. Och sen då så mäter man för att förstå vad som händer inne i lokalerna. Hur varmt är det? Är det fuktigt? Är det folk som är där? Är det tomt? Hur rör sig personerna runt omkring i fastigheterna? Och sen ser man till då att all den informationen som skapas inne i fastigheten tar vägen någonstans. Den tar vägen till de ställen där beslutsfattaren kan ta åt sig informationen och faktiskt se till att fastigheten funkar på det bästa sättet givet de förutsättningarna som man har. Så Raybased-system, jo, vi gör ju fastigheter smarta och vi gör det trådlöst. Idag så när man går in i befintliga fastigheter så många gånger så har projektering och installation skett i olika funktionsvertikaler. Man har tagit in olika entreprenörer som har fått göra olika saker. Det är en elentreprenör som har fått sköta belysningen. Det är en VS-entreprenör som har fått ta fram värme och vattensystemen. Och så är det en ventilationsentreprenör som har projekterat ventilationen och installerat. Den enda samordningen egentligen som sker, det är projekteringsmötena. Och då ser man till ungefär att okej, ventilationskanalen kan ju inte dras på samma ställe där vattenrören dras. Det är all samordning som sker. Alla de entreprenörerna är absolut bäst på sina respektive funktionsvertikaler och de optimerar de här som egna system. Men detta leder ju då till att du får en fastighet där delsystemen är optimerade och därmed ett suboptimerat helhetssystem. Så Raybased, vi kommer in och samordnar mellan de här olika funktionsvertikalerna. När vi skapar en kommunikation med de olika funktionsvertikalerna så kan vi styra och övervaka dem på ett smartare sätt och vi kan se till att all informationen från de här systemen kommer till de beslutsfattarna som behöver det på det enklaste sättet. Och vad menar jag då med optimera? Jo, vi brukar egentligen kika på två stycken siffror. Den ena är energisiffran. Och kikar man där på gamla fastigheter idag så ser man att men i genomsnitt så är 30% av energiförbrukningen bara bortkastad energi. Kikar man vidare på förvaltningen så ser man att men om du äger, om du har ett fastighetsbestånd så ungefär 60% av dina kostnader är direkta kostnader för att förvalta fastigheten. Och detta gäller för 75% av ditt bestånd i genomsnitt. Så det finns ganska mycket man kan göra egentligen som fastighetsägare för att spara pengar. Och det har ju fastighetsägare även insett. Så de skriver ju in de här sakerna i sina mål. Akademiska hus ska halvera andelen levererad energi per kvadratmeter fram till år 2025. Vasakronan ser möjligheter med att förbättra energiprestandan. Eftersom det är kopplat direkt till driftnettot. Västfastigheter ska halvera sin energianvändning. Och Castellum ser goda möjligheter i att nyttja tekniken för att skapa mer effektiva processer. Processer för hur du hanterar dina fastigheter. Men då, varför är vi inte där? Jo, det är ganska så svårt att ta sig dit idag. Smarta fastigheter, hela det tänket har funnits ganska så länge. Vi jobbar ganska så nära Ericsson och pratar med deras utvecklare så säger de att koppla upp saker. Vi har kopplat upp våra kaffemaskiner sedan 90-talet. Ja, man har kunnat göra det väldigt länge, men man har inte gjort det. Och varför har man inte gjort det? Jo, för att det är för svårt. Och det är för svårt på grund av tre olika saker egentligen. Det tar för lång tid.
Det är det första. Varje sånt här projekt konsumerar alldeles för mycket tid. Och en enkel anledning till det är att ja, det tar lång tid att dra kablar. Ska du dra en signalkabel till alla saker som du vill prata med, då blir det ganska mycket kabel. När du sen har fått ut alla de här kablarna och all hårdvara som du behöver, då ska du fortfarande sätta personer som ska skapa de här funktionerna. Se till att datan flödar på rätt sätt. Se till att styrsignaler kommer fram. Se till att du får den här optimeringen. Det är ganska svårt. Det är inte så många personer som kan det. Så det är ganska hög kunskapsbarriär. Det är svårt att hitta personer som kan leverera sånt här i tillräckligt hög takt. Och när du väl har fått de här systemen på plats då, så är det ju faktiskt inte så många personer som kan hantera dem. Så du blir ju lite inlåst i det som du har köpt. Och det är det som leder till den komplexiteten. Och på grund av det så ser vi då att förnyelsetakten inom EU, man har ju satt upp lite internationella energimål och liknande, den är alldeles för långsam. Det går alldeles för långsamt. De vill nå sina energimål 2050, men med dagens takt så, ja, så kommer du inte nå dit förrän om 100 år. Så det måste gå mycket fortare. För att det ska gå fortare så måste det vara enklare. Och det är precis det som vi jobbar med. Vårt system är trådlöst för att det ska gå fortare att installera. Sen har vi flyttat mycket av den här programmeringskomplexiteten in till våra kontor, så våra utvecklare sitter och tar fram det. Standardiserad mjukvara som gör att vi kan automatisera konfigurationen. En allmän elektriker kan helt plötsligt jobba med att konfigurera en smart fastighet. Och sedan är självklart systemet öppet, så du kan lägga på olika former av mjukvarulager för att styra en fastighet som är uppkopplad via ett Raybase-system. Lite likt egentligen hur era smarta telefoner funkar idag, med att ja, alla apputvecklare vet ju inte hur själva telefonen funkar. Men det finns ett väldigt tydligt gränssnitt för hur du kan utveckla en app mot en telefon. På samma sätt funkar en fastighet som är uppkopplad med ett Raybase-system. Du behöver inte förstå direkt hur fastigheten funkar för att kunna hjälpa oss. Ja. Eller för att hjälpa fastighetsägare, menar jag förstås, att övervaka fastigheten. Så vi har en trådlös teknologi som bygger egentligen på 4 stycken hårdvaruenheter. Det är det som formar grunden. Väldigt standardiserat, trådlöst. Allting för att göra det så enkelt som möjligt. Vi har ett par stycken digitala verktyg då, som de här elektrikerna kan sitta och jobba med för att konfigurera fastigheten. Och det är de här 3 beståndsdelarna då, som gör att vi kan skapa en väldigt enkel process för hur du gör en fastighet smart. Så en av de utmaningarna, ni har säkert jobbat i stora kontor och sånt här, så vet ni att ibland när man sitter där så tycker man att det är varmt i rummet, och så skruvar man kanske på kylan och då uppfattar värmen att oj vad kallt det blir här, så skruvar du upp värmen. Så ofta brukar de här systemen vara kontraproduktiva, och det är precis där vi vill komma in och se till att vi samordnar de här systemen så att de inte är kontraproduktiva, och dessutom kanske till och med anpassa sig till forecasten eller prognosen för SMHI, vad de kommer att säga om vädret kommer att bli. För så kommer det bli i framtiden om man ska bli riktigt energieffektiv. Vi har då idag 15 installationer, och som ni kan se här uppe så är det en ganska brokig blandning av installationer. Vi har tagit ganska många jobb där vi har velat testa vårt system. Så vi är i villor, vi är i förskolor, vi är på sjukhus, kontor naturligtvis, och också inne på ett universitet där vi har installerat vårt system. Och allt för att vi ska kunna testa och stressa vårt system då. Vi har byggt upp ett system för volymlansering. Alltså strax visar hur det ser ut lite grann, hur vi har tänkt att vi ska jobba. För vi vill egentligen bara jobba med systemutveckling och äga mjukvaran och den hårdvaran som Carl visade här just nu. Och sen har vi byggt 2 hjälpsystem då, ett som vi kallar för Raybase Online, som är väldigt viktigt, för det visar våra kunder i realtid vad vi faktiskt mäter i vårat system i de här puckarna. Om en lampa lyser, om den är på eller om den inte är på därför att den är sönder. Vi kan alltså se på sådana saker, hur att saker faktiskt fungerar eller inte fungerar. Och sen har vi skapat det här konfigurationsverktyget som är väldigt viktigt. Och det konfigurationsverktyget är väldigt viktigt, för att om man inte har det här konfigurationsverktyget så kommer vi att behöva konfigurera alla system själva. Och det har vi ingen chans att göra, utan vi måste helt enkelt bygga ett system som bygger på att vi har samarbetspartners som kan ta hand om det här och hjälpa oss ut med försäljning och installation. Och det som vi då kallar för konfigurering, vilket är helt enkelt att sätta igång systemet på plats när det är väl installerat.
Så vi är väldigt intresserade av att få mängder med partnersamarbeten, folks bolag, installationsbolag. Jag kommer visa strax en lista på några som vi jobbar ihop med idag, som då kan vara våra företrädare och jobba där ute, så att vi kan ägna oss åt kärnverksamheten, som är då att utveckla vår produkt, vår mjukvara, som är egentligen vår produkt då. Och vi kan naturligtvis tänka oss att outsourca, vilket är lägga på tredjepartstillverkning, både tillverkning och allting annat. Vi har ju ändå en ambition i vårt lilla bolag att bli globala på något sätt, och därför behöver vi samarbetspartners att jobba ihop med. Så det är en väldigt viktig faktor för vårt lyckande. Och naturligtvis gör vi det här för att vi ska kunna bygga värde fort. För ju mer vi kan få försäljning, ju bättre värde bygger vi då. Om man tittar på varför det här är en intressant bransch. Den vänstra bilden visar egentligen det som kommer att investeras de närmaste åren i US-dollarvärde. Bara på den driften att man måste bli energieffektivare. Och om ni kan ju se här att från 2018 till 2022 så kommer man alltså att öka med 50 miljarder US-dollar kommer man att sätta i energieffektivisering då. Men det som också är intressant, det är en annan bild som heter höger uppe som visar att om jag nu har energieffektiviserat och jag har lagt en plattform lite grann som Carl beskrev förut som en telefon här, ja då ska jag ju kunna ladda ner lite appar på den här. Så våra system kan man likna vid en plattform så här. Och om jag vill nu styra ventilationen och värmen med någonting, ja då kanske jag laddar ner en ventilationsapp eller en värmeapp och så sitter jag och styr med det precis som vi gör med alla andra saker på de här telefonerna idag. Så egentligen... Det här, så båda de här branscherna är någonting, eller båda de här graferna är grafer där vi är väldigt intresserade av att vara med i båda. Och de är egentligen, de är ju multiplikativa i sin effekt, för det ena ger det andra så att säga. Så det är en väldig bransch, en väldig utveckling. Och det måste göras om vi ska bli energieffektiva för framtiden. Vi kan alltså inte dra den all energi som vi nu gör i de här moderna i-länderna då, utan vi måste alltså börja spara energi. Vår affärsmodell ser ut så här, egentligen tre ben som det här handlar om. Det första är naturligtvis när vi jobbar med våra samarbetspartners. Bravida är en typisk samarbetspartner som vi har idag. Det är klart att när de är ute och hittar och letar jobb så hoppas vi att de ska ringa till oss och säga här har ni ett bra jobb, Raybased, här ska ni komma ut och installera den här. Och då säljer vi ju puckar, vad vi kallar dem här för. Och så vårt system naturligtvis. Och det är lite grann den här under, jag vet inte om det går att peka men riktigt. Nej, jo. Knappt. Det är den här delen här då som det, så att säga, produkterna går ut den här vägen till kund. Den andra vägen som vi har ut till kund naturligtvis är att du själva jobbar med fastighetsägare. Vi har väldigt kontakt och vi ringer till mängder med fastighetsägare. Vi har bra kontakt med fastighetsägare. Vi själva försöker då sälja. Och då är det ju naturligtvis att de flesta fastighetsägare har ju någon installatör de redan jobbar ihop med, och då utbildar vi dem och så ser vi till att de får göra det jobbet då. Så det är det andra sättet att göra det. Och det tredje sättet är ju naturligtvis att vi är då intresserade av att utbilda och certifiera installationsbolag eller samarbetspartners så att de kan, så att säga, sköta verksamheten, så att vi sitter hemma på vårt kontor, fortsätter utveckla, och vi har då folk, bolag, andra som installerar vår och konfigurerar vår produkt. Så vi är jätteintresserade av samarbetspartners naturligtvis. Om man tittar på de vi har idag så är det ingen tvekan om att Bravida och Telenor är de som lite grann sticker ut idag för oss och är de som kommer med jobben till oss idag. Sen jobbar vi ju naturligtvis med Microsoft och Ericsson. Det behöver man därför att man måste kunna jobba med mjukvarulösningar med de bolagen. Så det är väldigt viktigt att man har nära och bra kontakt med dem. Och sen ett bolag som vi gillar jättemycket att jobba ihop med, det är Serneke naturligtvis, som vi ser som en väldigt modern konstruktör och fastighetsbyggare idag. Så det här är de som vi jobbar med idag, och den här listan är något som vi är glada med att vi har då. Så vi har ju naturligtvis konkurrenter då. Det här är en bild tagen ifrån CB Insight som den heter. Och det här är ju då hemautomation, om jag får säga det från början. Vi är ju intresserade av kommersiella fastigheter. Våra system är för stora saker. Men det är klart att ett höghus för oss, där vi bara kan göra en lägenhet eller två lägenheter och sen bara kopiera med vårt system, är ju naturligtvis också en dröm. Men de flesta som jobbar i den här branschen, de med hemautomation som det heter, jobbar med, i den här bilden här uppe så ser ni, finns det 11 olika områden där man kan då automatisera sig själv hemma då. Man kan jobba med ljussystemet, man kan jobba med ljus, man kan jobba med energi, man kan jobba med hemmarobotar, man kan jobba med allt möjligt. 11 stora olika funktionaliteter. Men de här pratar ju inte med varandra.
Så har man alla de här hemma, råkar installera alla de här hemma och säga, ja, då har man 11 stycken appar man måste leka med. Men vad man vill ha är ju en app som registrerar eller korrigerar eller optimerar allihopa på en gång. Och det är vad vi gör, fast i en mycket större skala då. Så vi är intresserade av kommersiella fastigheter först och främst. Så våra mål, det är ju naturligtvis att vi blir det självklara valet för installationsbolag när det gäller att kreera smartare fastigheter. Vi vill ju inte göra om fastigheterna och vi vill inte tvinga en fastighetsägare att skrota sina gamla investeringar. Tvärtom, vi vill att de ska behållas och vi vill bara lägga vårt plattform ovanför det. Vi är ju där nu idag och det är viktigt att vi etablerar oss i Sverige. Sverige är ju där vi har vår footprint, där vi måste se till att vi får ett antal installationer så vi får en närvaro som syns. Men det är ju så att EU, både EU och USA är ju marknader som är otroligt intressanta för oss. Det läggs mycket pengar i den här automationsdelen, även i de länderna. Och så vill vi ju bli då det här globalt lite ledande bolaget där vi levererar vårt trådlösa system, för det är nyckeln. Vi levererar trådlöst system, inga kablar, ingenting. Det är vår så att säga, framgångsfaktor, det är trådlösheten då. Och sen naturligtvis att vi ökar vår omsättning rejält, och det har vi affärsplaner som visar det då. 2018, marknadsföring, Carl kommer att jobba jättemycket den kommande perioden här och dra in ännu mer jobb och jobba mer med våra samarbetspartner ännu, och förhoppningsvis kan vi knyta till oss ytterligare några samarbetspartners här snart. Vi vill naturligtvis vidareutveckla vårt system. Det är ju så, det måste hela tiden vidareutvecklas. De system som fanns på plats för 5 år sedan ser inte likadana ut idag. Allting utvecklas, och speciellt i den här världen med IT så utvecklas allting, och vi är ju på det sättet ett IT-bolag. Och sen kundanpassa naturligtvis det som är. Så fort vi får kunder som har en idé om en ny funktionalitet, ja, då är det upp till oss och vårt mål att också se till att den funktionaliteten skapas då. Så är vi inne i en företrädesemission då, precis nu, som kanske några av er har noterat. Vi ligger ju på Aktietorget, eller som jag tror de heter Spotlight från och med idag. Och det är lite svårt att förstå det, om jag får säga det själv. Aktietorget tyckte jag var väldigt tydligt. Men det var en personlig kommentar. Naturligtvis så vill vi vidareutveckla och effektivisera vårt system, så är det. Och intensifiera marknadsföringsaktiviteterna som jag då nämnde förut då. Och kundanpassa vår produkt ytterligare då. Det är de 3 viktigaste bitarna vi har. Men sen måste vi också jobba med hårdvaran. Hårdvaran är ju en kostnadspost hos oss som är inte obetydlig. Den är inte jättestor, men den är inte obetydlig. Och vi måste helt enkelt också se till att alla tillverkningsverksamheter hela tiden minimerar kostnaden för det som är hårdvaran. Och sen täcka våra löpande kostnader naturligtvis över det kommande året. Och sen till slut då kvitta ett antal skulder som finns i bolaget till ledningspersoner och styrelse. Och sen återbetala ett brygglån då som vi har tagit i april månad då. Det är liksom vad pengarna ska användas till. Så varför skulle man installera eller investera i Raybase? Och det är så att vi upplever, och de installationer vi har idag med de kunder vi har, så är summeringen är att vi har ett unikt öppet system. Det är öppet. Vi kan prata med alla andra system och styra och optimera de systemen då. Och det ligger rakt i nålsrögat för det som pågår med energibesparing. Det är de 2 graferna jag visade på pengarna här uppe. Det är en enorm mängd pengar som ska in i den här branschen, och vi vill bara vara del av det naturligtvis. Och vi upplever också, och vi ser ju det, att vi upplever att vi är unika med vårt öppna system. Det finns ingen annan som gör det här. Vi har sökt med ljus och lykta runt omkring i världen, men vi kan inte se att någon håller på med det trådlösa systemet på det sättet som vi gör just nu. Så det är lite unikt, och man kan undra, kan det vara så? Ja, vi har inte hittat någon annan som gör det på det sättet vi gör det. Och då menar jag styra rent generellt, styra stora kommersiella anläggningar. Man kan göra bits and pieces som det står uppe, men styra stora generella kommersiella anläggningar är inte så lätt. Och sen så upplever vi att det är en enkel väg till en smartare fastighet. Vi skulle kunna ta en fastighet från 1950-talet, om man tar det som ett exempel. Om elsystemet är helt okej, så skulle vi på en vecka kunna digitalisera den fastigheten genom att implementera våra trådlösa system, vårt trådlösa system som visar uppe. Så enkelt är det faktiskt att göra det här. Och sen konfigurerar vi det då.
Så företrädesemissionen som då genomförs som en företrädesrätt naturligt företrädesemission då, men ger ju möjlighet då för kommande aktieägare också att teckna utan företrädesrätt naturligtvis. Och den finns här uppe. Det finns även information om det där ute vid vårt bord och då kan ni titta på det. Men den pågår just nu. Och enkelt uttryckt så kan man ju säga så här, om man har en aktie idag i företrädesrätten så får man 6 stycken teckningsrätter. Och när man har 7 stycken teckningsrätter plus 2,45 kronor så får man en BTA och så till slut så får man en aktie. Så ser det ut. Och vi är inne i den perioden precis nu. Det var allt. Är det min? Tack så mycket. Ja, tack själv. Då har vi en stund för frågor här också. Jag beskriver det hela som ett unikt system och även om du pekar på att det är många andra aktörer som du hade den här bilden med en massa startups som ska göra din bostad eller ditt hem smarta lösningar för ditt hem, så beskriver du ändå det som ett unikt koncept och så vidare. Vad är det i det här som är svårt att kopiera för en ny aktör som det skulle vilja... Skalbarheten egentligen. Det är en ren teknikfråga som beror egentligen lite grann på stabiliteten i olika kommunikationsprotokoll. Du kan ju göra lika stora installationer som ett Railway-system med trådbundna nät. Men de andra trådlösa lösningarna som vi har sett på marknaden, de bygger på kommunikationsprotokoll som inte klarar av att skala upp till så här många noder. Så det är mjukvaran då, alltså det är att ni har varit smarta när ni har programmerat en... Jag skulle säga så här, alla som har haft Bluetooth-grejer hemma kanske vet att om man kommer upp i ett 10-tal Bluetooth-enheter som är igång samtidigt så slutar de svara ordentligt. De funkar inte riktigt som de ska. Och sen så finns det vissa andra protokoll där du kanske kan ha 50 stycken enheter. Men ska du anpassa detta till en samhällsfastighet som en skola eller sjukhus eller en kommersiell fastighet eller en massa kontorslokaler, då måste du ha mycket fler noder än så. Och då ställer det lite andra krav på systemet och de kraven kan vi uppfylla. Mm. Så vår radiokommunikationsstruktur och det vi använder oss av ger oss den där möjligheten att skala upp snabbt och med många noder då? Ja, ja. Sen pratar ni om med ni har ju projekt ute i flera olika fastighetstyper och ni beskriver ju i försäljning, ni beskriver att det är visst fokus på Sverige, men sen samtidigt så pratar ni om att ni vill bli globalt ledande. Vilken affärsmodell kommer ni att jobba med då för att kunna nå ut brett? För det kommer ju sannolikt att kräva enorma resurser. För att... Ja, och vi kommer inte kunna bygga de resurserna. Därför är det viktigt för oss att hitta samarbetspartners i de olika länderna. Det är vill då. Men det är viktigt att säga här då att vår första fokus är Sverige. Det bara är så. Vi måste ha ett avstamp i Sverige. Så vi har en del kvar att göra där. Och sen har vi Norden. Både Norge och Finland och Danmark är ganska... utvecklad när det gäller den typen av system då, ungefär som Sverige då. Medan om man går ut i Europa och man tittar på de europeiska länderna så är de långt efter oss när det gäller energibesparing och det sättet att tänka då. Så vi måste hitta naturligtvis samarbetspartners. Vi vill inte växa internt annat än växa med systemet. Sen måste vi hitta folk som jobbar med oss. Du berättar ju några samarbeten ni har nu i Sverige med Telenor och Bravida, Cernic också. Är det den typen av samarbetspartners, alltså företag som liknar Telenor, som liknar Bravida som ni ska jobba med? Absolut. Brett internationellt också. Ja, och sen skulle jag vilja hitta ett ingenjörsbolag naturligtvis som VSP eller Railers eller någon annan att jobba ihop med naturligtvis. Så är det ju. Så vi jobbar på det naturligtvis. Mm. Men samarbetspartners är nyckeln för vår framgång, så är det. Mm. Samarbete med Bravida då, om vi tar det som är ett konkret exempel. Nu kan du självklart inte avslöja alla detaljer i hur det är uppbyggt, men hur något kanske du kan säga om hur ser incitamenten ut för Bravida för att leverera så att säga ett rejält antal affärer till er? Ja, utöver teknikintresset så ser de ju att branschen håller på att förändras och de måste ju alltid hänga med i den senaste produktutvecklingen för att kunna erbjuda sina kunder de bästa lösningarna egentligen. Många gånger så vänder sig fastighetsägare till bolag som Bravida och ber om en funktion. Och sen så hittar Bravida det bästa sättet att leverera den funktionen på.
Och om det finns ett nytt system eller en ny produkt som erbjuder den funktionen till ett lägre pris eller erbjuder en bättre funktion, då vill ju de vara först på den för att kunna behålla sina kunder och för att kunna utöka sin kundbas. Så det är väl det som är deras incitament. Okay. Men det är också så att Bravida har ju noterat att installera det här systemet går ju väldigt, väldigt mycket fortare än att om man ska dra kabel hela vägen in. Så att de ser ju att det finns en effektivitetsförbättring där naturligtvis. Va? Och för dem gäller det ju naturligtvis att utnyttja den möjligheten då att bredda sin marknad med den enkelheten att man gör en smartare fastighet helt enkelt då. Mm. Och så ser det ut idag. Telenor och Bravida, det upplever jag i alla fall som två ganska olika typer av företag. Det är också olika kundsegment som de vänder sig till, där ni skulle kunna få in era produkter. Inom Telenor så jobbar vi väldigt nära deras B2B-segment som jobbar med den trådbundna affären mot fastighetsägare och bostadsrättsföreningar. Och det är ett marknadssegment som vi tillsammans med Bravida inte har jobbat emot alls. Utan med Bravida så har det varit fokus kommersiella och samhällsfastigheter. Tillsammans med Telenor så är det fokus på befintliga bostadsrättsföreningar och ägare av hyresfastigheter. Och sen Serneke, det är ju ganska mycket en fastighetsutvecklare får man säga, eller snedstreck byggföretag. Då handlar det mycket om nyproduktion i en bil. Precis, för vårt primära fokus är och kommer ju fortsätta vara befintliga fastigheter. Men samtidigt så vill vi ju förstå oss på hur sån här teknik egentligen ska användas av byggare i framtiden. Och hur man kan skapa värde även inom projekteringsfasen. Och ifall man kan effektivisera byggprocessen på olika sätt via system som vårat. Ja, och det är en samarbete som Serneke är väldigt viktigt. Ja. Ska vi se om det finns någon publikfråga? Ja, varsågod där nere i mitten. Hur många anställda är ni på företaget? Vi är just nu 6 stycken. Och vi har 4 eller 5 konsulter som kommer in. Kodar oftast då, sådana som skriver kod som jobbar åt oss. Har ni något patent? Nej, vi har inget patent. Grundaren och bolaget beslöt tidigt att inte patentera eftersom patentet då blir synligt och då är öppet för en attack egentligen. För någon gör likadant då. Utan vad vi jobbar med är ju att kryptera koden så att ingen kan egentligen gå in där. Så att vi håller oss under radarn när det gäller patent. Så vi har inget patent just nu. Jag ska säga, nu hade vi ett par frågor till. Jag börjar med dig där. Ja, varsågod. Ni trycker hårt på att det är ett trådlöst system, ja. Ja. Betyder det att det finns ett batteri till varje komponent? Och följdfrågan är väl då... Nej, utan du behöver fortfarande strömmata dem. 230 volt. Men... Just det. Ja, så det du kan ersätta är ju snarare signalkablar och datakablar av olika slag. Strömmatningen behövs fortfarande. Sen så kan våra multisensorer till exempel som mäter olika parametrar, de kan vara batterimatade ifall du vill ha dem så. Men de kan också vara strömmatade med kabel. Så varsågod, ja. Jag uppfattar inte namnet på det företag. Ja, ett brittiskt bolag som jag känner inte till det, så att jag vet inte om det är om. Men då kan vi göra så här att du skickar det namnet till mig. Det vore ju spännande. Om de jobbar med kommersiella fastigheter i den storleken som vi gör, så är det intressant att veta det. Vi sa ju inte att det inte finns trådlösa konkurrenter. Det finns de, men de kan alltså inte göra det i det antalet noder som vi gör. Det är ju perfekt. Vi kommer ni titta på det sen. Mm. Ni kan säkert utbyta information här i nästa paus här också. Absolut. Då ska vi säga, ska jag bara ta en avslutande fråga här. Du beskriver era visioner och era förhoppningar om att bli en stor global aktör. Vad ser ni som främsta hotet, främsta utmaningen för att ni inte skulle kunna hamna där? Att någon annan är duktigare än ni. Någon annan är duktigare än ni. Att någon annan är duktigare än vi. Därför måste vi hålla utkik på det som hon tog upp här nere då.
Så det finns ett antal bolag som sysslar med de här grejerna, men ingen vad vi vet så här långt gör det i den breda skalan vi gör och i kommersiella fastigheter på som vi gör det på det sättet vi gör det idag. Mm. Mm. Okej, okay, vi får stanna där. Mycket intressant. Lycka till. Tack ska ni ha allihopa för att ni lyssnade. Tack så mycket.